gånger två ronder. Valentino de Mina där i de svarta shortsen. Oliver Falkström från Allstars Training Center i Grott. Där är vi igång. Rond nummer ett. Jag har low kick från Falkström. Jag försöker tassa lite med jabben där i de Mina. Ja. De Mina får se upp för att han lyfter hakan lite varje gång han slår och liksom jabbar. Så att, lite för exponerad haka skulle jag säga. Vi får se om Falkström kan utnyttja det på något sätt. Han svingar hårt, det är så mycket luft där, de Mina. Som sagt, vi bokade för två minuters ronder. Försöker blitza sig framåt där, men hittills så är det low kicksen från Falkström som har varit det som har haft liksom mest impact. Ja, precis. Men han hittar ändå liksom den raka vägen in där på Falkström. Har fångat den gången. En kroppspark tillbaka. Fin debut för Oliver Falkström får jag ändå säga. Tycker han hittar ändå viss stabilitet. Han rör sig mycket aktivt. Och det är oftast när man ser folk liksom tidigare i karriären, jag är liksom inte orolig över det offensiva, det har de, det är det defensiva. Det här svingas det. Men det är lite det man får vara försiktig med också. Liksom det, just, och det är det som växer fram, den mognaden då. När man liksom, att svinga hejvilt får man också, då får man vara beredd på att det kan komma svar på det. Och väldigt röd där på högerögat på de Mina. Ja. Svinga brett där. Slå hårt där. Blir prickad på väg in själv också, Falkström. Och där har vi en nedtagning från Demina. Snyggt där. Kopplar på en guillotine. En reaktiv guillotine från Falkström. Han går till side nu, så det är nog, nacken är nog safe. Ja, och han har ju tävlat i två grappling-turneringar här i AFN, som AFN har hållit faktiskt. Så att han jobbar ju på alla element, Oliver Falkström. Och det är ju på något sätt får den här tävlingsvanan. Ja. Men det här blir ju mest på riktigt om det som är slagen. Och jag tycker om det jag ser från Falkström. Det är lite imponerande för att vara MMA-debut här. Han håller kvar i huvudet där, Falkström. Ingen plan att avsluta där, men ja, se till att, ja, på temat överleva ronden skulle jag säga. Ja, men det var viktig nedtagning för Valentino de Mita här. Faktiskt väldigt smart, jag gillar när de får till nedtagning liksom på slutet, det är det domarna kommer ihåg. Mm. Ja, vi görs redo för andra och sista ronden här mellan Allstars Training Centers Oliver Falkström i de gråa shortsen. Ja, Valentino de Mina ifrån, ja, det är från Flow Martial Arts hjärna, men också lite Stockholm kampsport. Mm. Och Erik med sig i hörnan där, i den svarta shortsen. Jag undrar hur flåset är på Falkström, när han rivit av två minuter i alla fall. Vid öppen mun. Och dubbel upp på low kicksen där, Falkström. De Mina svarar där nu när han får de där low kicksen, så att de accepterar, verkar han inte acceptera mer. Däremot kommer det nog göra ont imorgon, det kan kännas dagen efter. Ja, det blir morgondagens problem. Exakt. Jag är lite avvaktande här i öppningen. Ja, man får se upp med att stå rakt framför. Fortsätter jobba low kick, straffar det främre benet på de Mina. Oj, så snyggt, det kliver in en krok. Ja, det är hård, det är bra tryck i de där 1-2-1 från Falkström och får Valentino backa. Herregud!
han gav upp där. Vad hände? Ja, det var en bra träff som fick han att backa. Ja. Men han fick in väldigt fina krokar där innan Oliver Falkström. Ja, de bryter där. Vilken vinst. Grattis till första vinsten där. Oliver Falkström, imponerande. Hade det tufft på slutet där av första ronden, men i tvåan där, då kom han ut som en demon. Jajamän. Elak, elak. Ja, men han kändes verkligen redo. Han sa också, han utlovade här att vi skulle kunna förvänta oss en underhållande och våldsam match, och han skulle inte ge Valentino en lugn stund, och det kan vi nog konstatera. Oh ja, verkligen. Och domarna har stoppat denna matchen i andra ronden på TKO, och vinnaren är Oliver Falkström!